10. Fem, fyra, tre, två, ett, start. Bra. Varning här, lugnt. Varning, varning. Ja. Det är också en varning. Förvarning, vägbyte vänster. Här. Här är det varning. Här varning. Förvarning, vägbyte vänster. Här. Varning. Här är det varning, smalt avåkarböj, Linus, avåkarböj. Ja. Som går till vänster, höger här borta. Höger. Här, höger, höger, här, varning. Nu går den höger här. Ta lite lugnt. Förvarning mål. Fitta! Mål. Snabb in. Fan. Fem, fyra, tre, två, ett, start.
Varning, lurigt vägskäl till höger, lyft här. Varning här. Byt till vänster eller till höger här borta. Efter. Sen kommer du fort på vinkel vänster här. Över krön, vinkel vänster här. Här. Oh! Lugn. Så ja. Helvete. Det löser bra ändå. Var det lite långt kanske? Varning över krön. Lyft. Gå till vänster. Här har vi varning här framme, fartdämpare, här. Vi ska runt vänster och sen höger. Med. Gå till höger, sen rakt, vänster. Så. Har vi varning vinkel vänster, kommer väldigt fort på Linus. Här, väldigt fort på.
Här är varning vinkel vänster, varning vinkel vänster här. Då blir det vinkel höger här borta. Och vinkel höger här. Här. Förvarning mål. Mål. Helvete också. 10 5 4 3 2 1. Start. Håll höger här nere, lite vinkel. Håll höger. Kör. Håll. Varning för avåkarböj som går vänster. Här, varning, vänster, avåkarböj. Bra! Sen är det vinkel höger, vägbyte. Vinkel här, höger. Så nu är förvarningen vägbyte höger. Här, höger. Håll i. Vinkel höger här borta. Här, vinkel höger. Bra. Sen är vinkel höger, varning här borta.
Över krön. Vinkel höger här. Sen är varning, trångt mellan balar, höger. Trångt mellan balar, höger. Här. Sen är här borta, lucka nyper, höger till vänster. Vänster till höger, lucka nyper. Här. Ta lite lugnt. Bra. Varning. Ravin ytter på två svängar. Den svänger höger sen till vänster. Ravin. Ja. Ta det lite lugnt kanske. Träd ytter höger sväng. Här. Jag vet inte hur det går. Förvarning mål. Mål. Bra. Ja, ja. Det var ändå bra. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Kör. Varningar framme. Ja.
Vägbyte höger här borta. Vägbyte höger. Här kommer bålfalldämparna lite längre fram här borta. Här är det fartdämparna balar. Här är det vänster, träd. Jävlar. Så nu vägbyte vänster, trångt. Broms. Vi kysste den lite grann. Hur ser du tillbaka? Kändes det? Inte alls, men... Nej, jag har ingen...